Hej och välkomna till Nyköping. Just nu så är jag vid typ i ett naturreservat som heter så här. Ja, för idag ska jag ge mig på en ny etapp av Sörmlandsleden. Men jag valde att parkera vid jord. Vid reservatets parkering. För att gå genom reservatet och komma till Sörmlandsleden den vägen. Jag tror det blir bra. Men, alltså idag. Jag brukar alltid gå med öronkoppor på mig när jag går i skogen så här. Helt ensam i skogen. Och jag hör varenda ljud. Så jag blir så här nojig. Jag bara, vad är det för ljud nu? Så måste jag stanna och bara, vad är det för något? Vad är det för något? Helt konstigt. När jag har mina Bose så är de så här ljuddämpade så jag hör ju ingenting. Förutom min ljudbok som jag har på. Men av någon anledning så glömde jag den. Jag får se det som en stund av terapi istället. Det är bra att bara gå och titta. Och inte ha en massa ljud och intryck och så. Så, ja, det får bli en terapidag helt enkelt. Bara jag kan låta bli och bli orolig för alla ljud det här. Runt omkring mig i skogen när man är helt ensam. Jantorps naturreservat. Jag stannar här vid grillplatsen för jag tror att jag är i utkanten av reservatet nu mot Sörmlandsleden. Så jag ska kolla på den här kartan. Men tyvärr står det inte vart jag är. Så det är kul. Men ja. Jag tyckte faktiskt var lite obehagligt här inne. Jag såg blodspår på flera ställen. Och det är ju inte så kul med skadade djur i närheten av sig självt. De såg ganska färska ut så jag typ gick jättefort. Ja. Så är det. Det är inte alltid rofyllt i skogen. Och idag känns det som att jag inte känner det. Men jag ska försöka komma in i det. Nu har jag gått, tror en halv mil. Nej. 4 kilometer kanske. Jag har räknat ut att jag ska gå 1,5 mil idag. Den här sträckan som jag ska gå. Så. Mm. Så är det. Nu ska jag försöka ta reda på hur jag ska gå för att komma till Sörmlandsleden. Jag ska ut en karta. För nu har jag blivit medlem i Sörmlandsleden. Så nu har jag fått karta. Nu ska vi se. Strandstugan. Stenbacka. Ja, men där står det strandstugan. Strandstugeviken. Så där känns ju rätt. Om jag följer den stigen. Där. Då kommer jag ju till Sörmlandsleden. Det hade nog varit lättare att gå Sörmlandsleden direkt. För det här. Men jag ser slutet tror jag. Men alltså de här stigarna. Jag får gå som balansgång så det blir så här jättejobbigt för benen. Men det är lite det som är skärmen med att vara ute och fota i skogen så här. Man vet inte riktigt vad man kan förvänta sig. Jag får se det som extra träning, helt enkelt. Det känns lite bättre nu. Jag har lugnat ner mig. Vant mig ljuden. Hoppar inte till för varenda snö som åker ner från träden längre. Utan nu tror jag att jag är nära Sörmlandsleden. Så nu ska jag försöka hitta den bara.
den lilla detaljen. Jag hittade till Sörmlandsleden till slut. Nu är frågan bara vilket håll jag ska gå. Höger eller vänster? Jag tror att det är höger först. Jag var lite förvånad, lite för... Där borta i skogen gick jag. Så jag sa, ska jag fortsätta in i skogen? Eller ska jag gå över gärdet? Så bara, jag går över gärdet, jag orkar inte gå i skogsbrynet längre. Eller liksom på den här stigen. Och då blir det bra. Kommer fram. Jag trodde inte att jag var framme. Så nu är det bara att vandra. Den här delen av Sörmlandsleden är 9 kilometer. Så det bästa jag sätter igång. Ett tips på en app som är väldigt bra. När man är ute så här och inte riktigt vet var man är någonstans. Är naturkartan. Det är en app. Då ser du alltid vart du är. Du får stigarna på bild liksom. En del Sörmlandsledens slingor är med, som när jag var i Oxelösund förra veckan. Men den här slingan är inte med, utmärkt Sörmlandsleden, men den är ändå med på kartan som liksom en stig. Så det är jättebra tips om man yrar runt lite som jag, så här, med ett dåligt lokalsinne. Okej, så det här är rundslinga Arnö i Nyköping. Den är som sagt 9 km lång. Och en del av etapp 45,1. Egentligen var ju meningen att man skulle hoppa på den här delen av Sörmlandsleden inne i stan. Men jag kände att där fotograferar jag ändå. Så då tar jag naturreservatet och sen hit. Jag vet inte vad jag hade förväntat mig om den här. Men jag hade inte förväntat mig att jag skulle gå på en väg. Typ hela vägen runt. Jag vet inte hur det ser ut sen, men... Jag trodde alltså att jag skulle gå i skogen hela dagen. De här hade jag inte förväntat mig att se här. Jag skulle bara dricka lite vatten. Mitt på en äng. Fan gör de. Ja, det där var häftigt. Det kom ett gäng på häst med en schäfer. Och skrämde iväg svanarna. Då hade jag fått dem ett tag sedan. Jag tror att jag fick några bra bilder innan. Och sen så tog jag kort på dem när de steg och flög. Jag hoppas verkligen att de bilderna blev bra. Jag hade nog inte rätt inställning på kameran för flygande fåglar. Men jag tror ändå att det kan ha blivit bra. För jag hade fokuset rätt, tror jag. Svårt att avgöra. Det blev lite... Vet, man är ute så här och fotar djur så kan det bli precis hur som helst. Ja, i alla fall. Så idag hade jag tänkt att jag skulle ta med mig Hercules. Men i morse när vi vaknade så hade han kräkts. Eller så hade han kräkts på två ställen som jag fick ta upp. Så då beslutade jag att han fick stanna hemma. För jag tänkte att sjukhund, 1,5 mil. Inte så bra. Jag måste nog kontakta veterinären. För nu har han varit sjuk ganska mycket. Så förstår jag. Han äter liksom jättemycket snö. Det går inte att hindra honom. Och då får han väl i sig en massa skit. Som gör att han blir dålig i magen. Kräks, blir lös i magen och så vidare. Men det har varit väldigt mycket nu. Så han har fått tid. Eller han ska få tid till... dags att vaccinera honom. Så då tänkte jag att de skulle få ta och kolla honom någon gång ordentligt. Samtidigt när jag ringde och bokade. Det här börjar bli lite obehagligt. Jag blir orolig för min lilla bebis. Ja, det är klart. Så. Men i alla fall. Nu går jag in i Linuddens naturreservat. Så nu är jag inte på vägen längre. Utan jag, precis efter svanarna där så gick jag förbi ett stall och sen så svängde det in i skogen igen. Så det känns skönt. Helt okej stig här också. Man får liksom rum med båda fötterna. Det är skönt.
Så nu tänkte jag att jag ska hitta någonstans där jag kan äta lunch. För jag börjar bli lite hungrig. Yes. Nu står jag här. Så nu kommer jag till den här kustslingan. Som jag mest ser fram emot. Det är fint så här inne i skogen och på vägen också. Men vid kusten just nu är det ju helt magiskt. Med lite lunchpaus. Jag tänkte att jag nu när jag har lunch blir lite mackor jag gjorde hemma. Det var tur att jag tog med mig matsäck. För att jag har då inte sett en enda plats där jag hade kunnat äta. Eller liksom köpa mat. Man märker att det börjar bli varmare nu. Förra veckan då hade jag mer kläder på mig och det var så lagom varmt. Idag är jag liksom bara tunn tröja, leggings under, termobyxorna och jag svettas. Så det börjar bli varmare. Och det kanske är sista veckan med snö, det känns väldigt tråkigt tycker jag. Men i alla fall, nu medan jag ska ha lunch så tänkte jag att jag snabbt ska berätta lite om vad jag har för utrustning idag. Det är som vanligt min Fujifilm X-T4 med mitt favoritobjektiv. 50-230. Ja. Det kanske inte är så här mest vanliga utrustningen som man brukar ha när man är ute och fotograferar naturbilder och landskap och sånt där. Men jag gillar bilderna som jag får ut av det. Och det är det som är grejen. Det är min stil. Min bildstil. Så, behöver inte vara som alla andra. Det verkar som att det blir en svanfotografering idag. Ja. Men det är där jag älskar med mitt jobb. Jag vet faktiskt aldrig vad jag kommer se när jag är ute och går. Kameran. Så det är ljuvligt, men just nu blåser det fruktansvärt. Känner ni igen er? Janstorp skogen där bilen står parkerad. Nu är det bara sista biten kvar. 1,5 kilometer till Janstorp skogen. Ja, då bara börjar jag gå då. Jag tror att jag tar vägen över åken igen. Där det är en bilväg. Nu har jag gått 9 kilometer slingan. Ja. Jag trodde när jag kom hit. Jag bara, nej men jag har väl längre kvar. Och så bara, Janstorp skogen, 1,5. Så bara, jag känner igen mig här. Ja. Jag är tillbaka! Okej, det kanske inte var så kul för er. Men när man så här lite slut, då är det kul för mig. Okej, här är skidspåret jag började på. Så bakom det där trädstungen, bort här borta, tror jag att bilen står. Tror, vet inte. Jag chansar. Så jag tänker att jag genar här. Det är bara att gå. Alltså folk är så trevliga här. Jag har nog pratat med 5-6 stycken och alla pratar och trevliga. Man pratar inte så länge, man bara pratar om kameran eller området eller fåglarna eller ja. Så nu stoppar jag, och gud nu blåser det här, nu vet jag inte om det. Nu stoppar jag skidåker här som åkte på spåret och frågar hur långt det var kvar. Sa typ en halvtimme. Ja. När man går. Så det är ju bara att vandra på så att säga. Det där var ju skönt. Jag har gått runt den där. Runt den där. Typ där borta. Bakom den. Runt den där. Där borta var jag förut.
känner man den. I koppen. Vad händer? Vad gör du, mamma?